före match. Dag ikväll mötte vi Marbella, men som vi ser på bilderna så blåser det ganska kraftigt och vågorna går höga på Medelhavet, så att vi får väl se om det blir någon match, men det lär det säkert bli. Det spelas väl kanske inte under det bästa förhållandet, men det återstår att se. Och som ni ser så blev det alltså match trots det dåliga vädret tidigare under dagen. Bollen till Nilsson som tar ner den och skjuter strax över syn. Torbjörn, kom igen. Och man skickar ut en crossboll till Torbjörn. Den kan bli lite för långt. Ja, tyvärr, han är inne till den. Nilsson vid bollen, han avancerar, går emot sin motståndare, passar in. Nej, ganska misslyckat inlägg. Men han kommer igenom och han skjuter i mål. Jättehärligt, jättehärligt. På egen hand drivlar han sig igenom och ger Sverige ledningen med 2-1. Efter mål av Spajor, vars namn jag inte vet, och Jan-Åke Lundberg 1-1, och nu alltså Torbjörn Nilsson 2-1 till Sverige. Alltså matchen över Sverige-Malaga som vi alltså vann med 3-2 efter 4-2 blev det. Sverige Torvald Olsson, Dagens Nyhet, säger här bakom. Bara två mål gjordes av Torbjörn Nilsson. Vad säger du, Torbjörn, rent allmänt om matchen här nu då? Ja, det var fint. Tycker du inte det? Ja, jag tycker det var en ganska trevlig match. Vad säger du om ditt andra mål? Jag tycker själv att det var ganska fint. Nej, på en svartspark, vet du. Kameran! Nu är jag inte med riktigt här. Kaffe kommer nu. Kommer kaffet nu? Ja, tack så mycket för hjälpen. Tack. Det här är Kanal Glenn med mig, Erling, och någon annan snubbe som sitter bredvid. Som alltid med oss då? Jag vet inte, fortfarande inte vem det är. Och som vi sett, som ni säkert har listat ut, så är det gäster idag med Torbjörn Nilsson. Välkommen. Tack. Och Micke Stare, välkommen. Tack. Och grattis till segern igår. Tack. Nu, grattis själv. Tack. Tack. Jag tänkte säga stort tack där. För att det har blivit lite av din grej att säga stort tack. Ja, jag vet inte om det var någon, har funnits någon idé med det. Det har blivit så. Innan vi fortsätter, kan inte du bara vinkla upp din mikrofon där, så vi, ja. Jag tror du har satt något andra fel håll. Åt fel håll. Men ni får hugga in här. Ja. Då äter vi samtidigt och försöker prata. Den som inte äter pratar. Och Torbjörn, vi är väldigt nyfikna. Ja. Vad gör du idag? Hur ser ditt liv ut? Jag idag är elda på tomten, så det är därför jag såg röja ansiktet, så jag har inte varit utan oss. Nej, det justerar vi. Det var rök i maskin som hade... Ja, det också. Jag spelade på det igen. det är inte så mycket fotboll, mer än att jag skriver en bok om spelförståelse. Mm-hmm. Som jag kände att jag, när jag slutade med Kopparberg i Göteborg här, så kände att jag började vara kreativ lite emellanåt. Mm. Annars är det risk att man blir administratör, man kör barnen till skolan och massa sådana saker som man måste bara göra. Så jag måste vara kreativ. Mm. Och det måste handla om fotboll, eller? Ja, det är ju det jag kan. Jag var inget lysande skolbarn precis. Så att, jag är fotbollen och tackar mycket att jag har kunnat försörja mig i alla år. Nu när man börjar närma sig pensionsåldern så får man vara tacksam för det. Men du kör mycket föreläsningar och sånt, eller vad är det? Ja, jag har hållit på sedan 95 i olika skepnader. Mm. Olika. Det går bra fortfarande. Jag ringer reklam utan jag får min uppdrag. Det är lagom balans på det också. Men berätta om den här boken, Spelförståelse. Hur gör man en hel bok på det? Hur lär man sig det, eller har man det medfött? Eller? Spoila lite. Ja, jag spekulerar i det. Därför jag tror en tendens idag i... Och det är högst min egen uppfattning då, den lilla forskningen jag har kring det, är att spelarna idag är mycket mer individuellt duktigare, mycket mer längre med sin teknik, vilket gör att det här med att samarbeta har blivit, tror jag, ett litet problem. I alla fall när man kommer ner i division 2 och division 3 nivå så spelar väldigt många spelare för sig själv. Så de har svårt att förstå hur man samarbetar, och samarbete bygger ju ofta på att man måste förbereda sig. Springer jag däråt nu, men jag kan aldrig få bollen, men jag gör det bara för att min medspelare ska få bollen, exempelvis. Mm. Och det har jag en del tränare som säger att ungdomar idag, de förstår inte varför de inte får bollen och börjar slänga ut med armarna. När då någon annan kanske har bättre läge. Så att det är väl min ambition med den här boken, att skriva en bok som försöker beskriva det här.
Hur tycker du det låter? Nej, men det är klart att det är ett intressant ämne för mig som är fotbollstränare, och det är klart att det är ett ämne som är oändligt, och det kan man diskutera hur mycket som helst och utveckla och hitta nya vinklar på, så att det är klart att det låter jätteintressant. Sen så tror jag att liksom, precis som Torbjörn är inne på, om man hakar vidare på det, så tror jag att styrkan är alltid svagheten. Alltså det vill säga, utvecklingen har gått framåt i tekniskt sätt, individuellt sätt. Och då tror jag också att det kanske är spelintellekt och också samarbete, och även kanske underordnas att jobba i ett lag exempelvis. Sådana saker också blir lite grann av, kan säga, stryket på foten. Så att, jag tror att det är en sån generation som växer fram här nu allt mer, och det är viktigt att vi ledare ser till att fånga upp de utmaningarna. Mm. Jag tar upp ett exempel i boken, och jag har ett par exempel, men det är det här med att man gör en avledande löpning. Mm. En avledande löpning tror många är att springa på första stolpen och eventuellt nicka in den, men en avledande löpning är det att offra sig, att veta att jag kan inte göra mål där, men jag kan ordna till det så att de som är bakom mig på bollen, och det är Zlatan när han gör en löpning mot första stolpen när vi kvitterar mot Tyskland. Mm. 4-4 målet i Tyskland. Mm. Och det är att han springer och han ser att när det här inlägget slås så är första mittbacken, då måste han se till så att inte första mittbacken kan nicka bort den. Så han har den positionen så att han kommer inte kunna göra mål, det är han medveten om. Mm. Och så räknar han ut att inlägget för lågt så kommer mittbacken och nickar bort den. Och så blev det precis så. Så Zlatan, om man tittar på sekvensen efter, så ser man hur Zlatan hoppar in i mittbacken. Ingen ambition att vinna bollen på något sätt. Utan bara, han sätter lite armbåge så här också. Mm. Så att mittbacken istället för att nicka rakt upp i banan, så missar han den så den går till eld. Mm. Som då slår in den. Mm. Det tycker jag är en offra sig. Mm. Använder du ofta det i ditt spel idag? Jag tänker på situationen igår när Smedberg hoppar över bollen. Det är klart att man men det är ju... Samarbete är extremt viktigt, och det är klart att har man då en viss idé på hur man vill spela, så är det ju lättare kanske att samarbeta om man vet vad hans grundläggande idé är och sådana saker. Sen så handlar det ju också om att fotboll är ett komplext spel. Jag i alla fall tror väl att det kanske är lättare kanske typ att sätta upp vissa saker i basket eller handboll eller ishockey när det är 5 spelare. Och, så, men fotboll är ett väldigt komplext spel. Det är 22 spelare på en bana som är 105-65 meter. Mm. Så att, det är inte helt lätt, och det är inte helt lätt att samarbeta, men då krävs det också att man har ett bra fotbollsintellekt. Mm. Men hur känner du, hur tränar du någonting under din karriär? Hur tränar du där? Någonting något speciellt som du känner som var bra? Man som tränare tar man ju till sig de övningarna som man själv tyckte var utvecklande. Sen så tror jag det här med spelsinne, en del säger ju att man föds med det, en del säger att man en del kan lära sig lite grann. Så att det stora dilemmat för tränare, hur mycket man... För man tycker det finns sådana med muskulärt, perfekt, finns inte bättre, men de har inte smartheten. Och då är man 3-4-5 meter för sent varje gång, och det har ju lite med spelförståelsen att göra. Mm. Exempel kan det vara typ att en hård passning som går mot dig är kanske inte riktad till dig, utan den skulle släppa exempelvis. Mm. Och det är det exempel som jag hade igår, så var det typ att bollen går in mot Smedberg och den går i så hög hastighet så han kan inte göra någonting med bollen, så han släpper den bara vidare. Mm. Och då måste ju också Lasse vara beredd och kanske ta den löpningen så att det verkligen fullfölja och lita på att han i alla fall chansat att han släpper bollen. Så det blir ju väldigt bra på så sätt. Så att jag brukar kalla det också bollens språk, det vill säga som en hård passning kanske ska följas upp med en lös passning och så vidare. Typ så att man kan få någon rytm med det, och då är det också lättare på att få fram ett samarbete också och medvetenhet om vad man ska göra. Mm. Men Torbjörn, du säger att du tog med dig inspirerande övningar från spelar karriären så att säga. Hur tror du det skiljer er två som tränare? För du har ju ingen spelarkarriär, om du ursäktar att tala om kanske. Nej. Men liksom, vad har varit fördel och nackdel med att ha varit spelare respektive inte varit det som tränare sen? Det finns för- och nackdelar som du säger med det.
Min största nackdel, och det är det fortfarande, det är att jag utgår från att spelarna tänker så som jag själv tror ska lösa problem. Så är det inte, och därför, då tror jag att det är bättre att man, som Sven-Göran Eriksson som jag hade i 3,5 år, han gick aldrig in i detaljer. Nej. Det kunde han inte då. Sen då gick han med på sitt ledar. Jag glömmer alla han sa till mig så här efter bara på månaden. Så har du tänkt Oven på att du dribblar 95% av gångerna till höger? Om du lär dig att dribbla till vänster, så är det svårare för motståndarna. Då tänkte jag på mig själv då. Hur hade jag gjort som ledare? Jag hade gått och visat spelarna hur man ska dribbla. Och det är inget bra ledarskap. Nej, det är kanske svårt också. Det är svårt att hitta någon som är så bra, om man säger så. Det finns bara nackdelar med det. Nej, men som jag ser det så, det optimala, det är ju självklart att man har haft en lång spelarkarriär med erfarenhet från högsta nivå med landskamper och proffsspel och spelar på högsta nivå överhuvudtaget. Det är det optimala, och kan man då sen då kombinera det med ett bra ledarskap och ett driv, så är det den optimala kombinationen. Det kan man inte sticka med stolen med. Jag tror väl lite grann där, som att, och nu har inte jag något jag varit det, och då handlar det om att jag får optimera mina egenskaper på bästa möjliga sätt och se till vad jag har för starka sidor och undvika att vara medveten om mina svaga sidor. Och det är klart att jag aldrig kan vara i närheten av Tobias kompetens när det gäller speluppfattning, teknik och samarbetet på banan. Och det har jag aldrig utgett mig att vara heller, och kommer aldrig göra heller. Utan jag är ganska insiktsfull i vad mina svagheter och mina styrkor ligger någonstans. Däremot är det då extra viktigt för mig att jag omger mig människor som har den kompetensen och kan komplettera mig. Så att det tror jag är oerhört viktigt. Sen säger jag det att ingen önskar mer än jag att jag skulle också hade gjort att spela på högsta nivå och fått den erfarenheten. Absolut, men nu är det inte så. Jag tänkte på det. Utanför fotbollen, Micke, du som är inne i det, men när kopplar du bort fotboll? Jag är nog bättre på att göra det idag än jag gjort tidigare. Där måste man vara medveten om att man, om man har det här jobbet, så är det någon som sitter den gröna gubben här på axeln hela tiden. Och mer eller mindre hela tiden, att jag är hela tiden tränare i Göteborg. Däremot så är det så liksom att man kan inte alltid gå in i adrenalinsnitt läge eller typ sådana bitar, men det är klart att jag blir påminn om det väldigt ofta. Så är det. Men jag tror att jag har lättare att gå in i on-off situationer idag än jag hade för 5 år sedan. Så det är en erfarenhetsbit. Sen så, om man skulle beskriva mig själv som 100% hur mycket på något sätt social människa och fotbollsträning är, så tror jag att jag för några år sedan så tror jag att jag var 80-20 i fotbollstränare och 20% den sociala personen. Och jag tror i alla fall att jag är nere på 70-30 idag. Jag hoppas i alla fall det. Jag tror att med en 50-50 eller det övervägande bara sociala, det tror inte att jag vill vara heller. Jag mår bra om jag kan kombinera fotbollen och det sociala. Men att jag är fotbollstränare, det är min grej liksom. Du ska få en tung fråga då. Förutom fotbollen, vad är viktigt här i livet? Det är en familj och det är någonstans en släkt och vänner och kärlek och allt det där typ så. Det kan man ju inte säga någonting annat, så är man ju en ren och skär idiot. Så det är liksom ett enkelt svar, så att men däremot så det betyder inte att jag tar mitt jobb på största möjliga allvar och är fokuserad och gör ett bra jobb för IFK Göteborg, min arbetsgivare. Det betyder inte att jag inte har en empatisk sida där bland mina nära och kära. Vet du vad jag tror det är dags för? Ja, är detta något? Är detta något? Ladies and gentlemen, it's time for a little something we call Is This Anything? Here we go. Is this anything? Och så här kollar vi på video här. Är det slow motion nu? Tror jag inte. Bästa fotbollsspelare genom tiderna. Det här är min favorit. Han som kommer där och
Jag kommer från Jonsered 1975. Det här, Micke, vi ska ju bestämma om det här är någonting eller inte. Vad tycker du? Målet där framförallt. Och... Målet är rakt igenom, absolut. Men är det något eller är det inte något? Det är något. Ja. Hur känner du, Torbjörn, när du ser det här? Vi var klara. Han blev tvåa där redan. Jag tror att det var Halmstad vann SM-guld. Mm. Så det fanns inget att spela för. Så det var, det var lite mer lek där på slutet. Ja, vet du vad? När du säger det, så det här är jäkligt intressant. Det här måste jag fråga. För att, har du hängt med det här med Malmö FF för att de ska ha två stjärnor ovanför sin logga? Ja, jag har läst om det. Och då hänvisar de till de här ligasegrarna på 80-talet. Och då tänker man, om man frågar någon som är med... Alltså, vad tänkte ni om att vinna liksom, ligan? För det var ju slutspelet som räknades. Ja. Hur resonerade ni där? Ni var ute i Europa och höll på. Och... Ja. Nej, vi... Nu var jag bara med i två år. Mm. Förlorade en final och den andra vann det. Mm. Nej, alltså jag kommer inte ihåg hur det gick i ligan. Nej. Utan man kommer ihåg bara. Men ni sket i det? Ni, alltså det spelar ingen roll, eller? Nej, vi spelade ju ganska mycket då. Det gjorde väl att man gick på 80% ibland. Och jag kommer ihåg Glenn Hysén, det var någon match som vi förlorade mot Halmstad. Ja, det är inte nu det gäller, sa han då. Nej. Mm. Ja. Det är ju en styrka som lag på ett sätt, men å andra sidan när lag börjar bli så det är då det börjar hacka lite ut. Men vad tycker du om att Malmö tar upp det här nu, typ 25 år senare, och säger att vi vann någonting som betydde någonting då? Ja. Säg som det är. Ja. Det är sådär bagateller för mig, så att jag bryr mig inte om sånt. Men alltså, som spelare, Torbjörn, vi är ju lite för unga, tyvärr, för att komma ihåg dig då. Men hur bra var du egentligen? Jag vet inte hur bra jag var. Jag spelade fotboll bara. Jag försökte göra så gott jag kunde. Jag fick en massa saker som gjorde att jag blev motiverad under alla år jag spelade. Jag hade rätt tränare i rätt lägen. Men den största drivkraften jag fick, det kanske är svårt att tro det, men den största drivkraften jag fick som fotbollsspelare var, jag var 16 år och skulle spela med stadslaget. Jag spelade i Jomsäs A-lag i ordinarie, så jag trodde att jag var självskriven. Och då säger ledaren till mig så här innan matchen, Torbjörn, idag behöver vi tekniska forwards som kan behålla bollen, så därför börjar du på bänken. Så. Och det är nog en av mina största drivkrafter. Jag glömmer aldrig det samtalet som den ledaren sa. Sen har man fått en massa beröm, så att det här att utvecklas som fotbollsspelare tror jag är så väldigt viktigt. Vad är det som gör att du vill spela fotboll? Jag spelade aldrig för pengarna, utan på något sätt att underhålla, ha roligt själv och underhålla, bli bekräftad. Där har jag en liten tanke på hur du tänker i dagtid. Ta till exempel Joel som blev inbytt igår, som varit borta länge, och Joel är en favorit för mig, så det blir jag jätteglad över. Men han får ju bara några minuter. Är det ett tecken till honom för att visa att det här väntar dig och fortsätt kämpa nu, eller? Nej, men om du pratar specifikt med Joel, så är det så att han är en spelare som jag tror oerhört mycket på det gör hela IFK Göteborg. Nu är jag under den tiden som jag har varit i Blåvitt, så har jag varit mer eller mindre skadedrabbad hela tiden, och när han är skadefri så är han oerhört bra. Så att jag kan säga så att det fanns inget, det finns under gårdagen så fanns det inget socialt tänk överhuvudtaget, utan det var bara för att vi skulle vinna matchen. Och sen visste vi om att Joel, det var inte otänkbart att Joel skulle kunna komma in både i central position eller på en kant. Och nu så valde att nu försvann minuterna ändå, men vi gjorde ett byte varje minut kvar för att han skulle kunna hålla bollen och döda tid egentligen. Så att, men att Joel är en duktig fotbollsspelare och att vi tror på honom, det är glasklart. Så att förhoppningsvis så är det också en signal till att han ska kunna få spela mer över tid, självklart. Det finns risk att vi får se Joel igen då. Risk. Jätteduktig fotbollsspelare. Vi har bra konkurrenssituation för tillfället, och den kommer bli ännu bättre förhoppningsvis. Och man måste ha bra spelare i ett lag, och man ska vara med och spela de äldre medaljerna också och kunna ta sig in i Europaspel. Jag tycker ändå att vi ska ta tillbaka till din fråga som du skulle ställa där. Tillbaka till 80-talet.
Du får ta det. Jag är borta. Kan ta det. Nej, men mycket kommer du ihåg Torbjörn som spelare? Inte så här glasklart, det måste jag erkänna. Jag har en ganska tydlig när ni vann 82 mot Hammarby, då var inte du med, va? Inte ens, men du hade blivit påstående. Det är där jag på något sätt första gången på allvar någonstans kan liksom börja sortera ut de blåvita spelarna. Och så efter det egentligen. Innan dess har jag ingen tydlig, så pass ung är. Men känner du av det på kamratgården idag? Alltså Torbjörns status där. Men det är klart inte att det är så att jag menar, jag är ingen naiv människa. Det är klart att jag vet om att det är blåvitt här många legendariska spelare och att Torbjörn är en av dem självklart och att det är en stor spelare i svensk fotboll. Mm. Det fanns ju en annan grej som blåvitt var kända för 80-talet och det var ju alla hyss. Och också, ja. Ja, Ravelli var ju här för några veckor sedan och pratade lite om 84 när du var tillbaka i landslaget mot Portugal. Att i ena huset så bodde blåvittspelarna och andra bodde resten. Att ni hade vattenkrig emellan. Har du något minne av det här? Det stora vattenkriget i Portugal brukar Ravelli kalla det. Berätta om det. Det var ju Laban Adelssons match att överleva. Som hade vi förlorat mot Portugal och borta från VM. Att 4-5 dagar innan så höll vi på 2-3 på natten och hade ett vattenkrig där. Det var två spelare som inte var med, jag ska inte berätta för de tyckte det var barnsligt. Men övriga var med i det här vattenkriget. Och det började med att det var Ravelli som startade. Ja, det så det är därför han tycker det är så roligt det. Ja. Hur ser det ut med hyss på kamratgården idag? Vattenkrig och annat? Jag tror att jag önskar nästan att det skulle vara mer av sån karaktär. Det har väl mer och mer övergått till sociala kontakt via sociala medier, så det fokuset har vi flyttat in där. Jag vet inte, jag tycker att vi har en bra harmoni i vår grupp och sådana saker. Det förekommer säkert vissa saker och sådana bitar, men inte i samma utsträckning som nu gjorde förut. Det är en ny generation som växer fram. Andra typer av skämt, andra typer av som umgänge och allt det här. Det är annorlunda. Jag tror det är väldigt lätt när man håller på med practical jokes och det går dåligt för laget. Då är det väldigt lätt att utifrån sett sig att det här är oseriöst. Mm. När vi höll på med det här och då vi införde det även i landslaget, hade vi väldigt mycket practical jokes. Och sen så missade vi ju VM Argentina, men det var ju tack vare att Portugal slog Tyskland, nere i Tyskland där nere. Mm. Och vet att Åbe Eriksson, gamle förbundskaptenen, gick ut och uttalade sig. Det är klart att det gick åt pipan för dem och håller på att klippa sönder kalsonger. Gick han ut i media och så. Så att det är väldigt lätt att få belackare på det. Ja. Du har inga moderna hyss att berätta från inifrån truppen då? då får du prata med spelarna i så fall, för att tränaren vet inte om så mycket. Du ser inget, nej okej. Okay. Vi rattar fram någon gammal spelare. Så. Ska vi kika på klipp? Vi kan ta ett klipp som är som vi hittat som handlar om det här just. Torbjörn Nilsson slutade med storfotbollen, men Glenn Hussein slutade inte med sina hyss. Det var det vi pratade om, man skulle komma in på det här med vad heter det? Med myten om er som att är ni så liksom du är ett partiledare emellan, vad ni snackar alltid om ändå. Att, jo, vi är motståndare alltså, när vi håller på att snacka med varandra. Men sen utanför planen så att säga så är vi kompisar, va? Mm. Är det inte lite ljug i det där? Det varierar. Gör det? Det varierar. Ni verkar så liksom. Jag tänkte, vad är det för människa? Vill Ingrid ha på? Märker ni inte? Jag ska bara flytta på mina bokstavar. Tjena, hej. Det går ju inte att känna in. Det var en gräsfull människa, jag vet inte vad den kör. Den var jävligt bra. Det var sista tagningen där. Ja. Då säger de, börjar vi sista tagen bra, tänkte jag. Jag ville bara gå. Så ropar regissören, bryt svettdroppe på Ragnar här. Mm-hmm. Nej, detta är inte sant, tänkte jag. Och det är då han kommer in. Ja. Mm. Jag tänkte att vi ska gå in på en liten avstickare från ditt schema här. Mm-hmm. Vi har ju haft den här tävlingen
med årskortet som ska lottas ut. Och bild nummer ett ser ut så här. Bild nummer två ser ut så här. Och bild nummer tre ser ut så här. Och ni valde ju gemensamt en bild. Jag har den där, så kan du bara snurra. Ja, men den snurrar upp här. Mm. Och ni valde en bild och det var bilden med det lilla barnet och bilden bakifrån. Motivera, varför var det den som vann? Nej, den fångade tycker jag. Det var en trevlig bild. Det tyder på att, att man är trevligt med fotbollssupporter i alla åldrar. Och det är den generationen som senare ska ta flaggan fullt ut. Mm. Tog bra. Ja. Nej, det är samma sak. Det var bra. Ja. Mm. Hur ska Blåvitt bli så bra igen som man var på 80-talet? Ja, det handlar ju om att ta steg för steg. Och det första steget nu är det att man kan vinna ett SM-guld igen. Det var ett tag sedan. Och, när man har vunnit SM-guld så får man möjligheten att kvala till Champions League. Så jag tror väl att SM-guldet först och sen kvalspel till Champions League. Och förhoppningsvis står det också ett gruppspel i Champions League. Det är klart att hamnar man där, tror jag, som jag tror inte är så jättelångt borta från svensk klubb, trots allt. Det finns Champions League-lag som kommer från mindre nationer, trots allt. Och tar man sig in där så har ju Blåvitt en latent någonstans. Det finns där i något i DNA att man ska spela i Europa. Men jag tror att exempelvis skulle vi gå in i ett Europa League-spel, en gruppspel, och då lyckas ta sig till höst. Så tror jag att då har vi inbillar mig för att vi har fulla hus när vi spelar matcher i höst. Och kanske inte som andra klubbar som kanske värdar intresset dör. Och att man har par tusen lika mycket folk som vi har på träningsmatcherna. Men jag tror att det finns där. Och når man Champions League, då kommer man också åt pengarna. Och då kan man behålla de bästa spelarna, och dessutom kan man rekrytera spelare som har det. Så jag tror att nyckeln är SM-guldet först. Mm. Och sen så tror jag att man kan behålla den stommen som tar SM-guldet, så har man goda möjligheter att kunna att ta sig in. Sen så är det klart att vinna motsvarande i gruppen två gånger, det kanske blir lite väl tufft. Men att i alla fall ta sig dit man kan få spela Europa med frekvens, det tror jag. Det är fullt rimligt. Men är det inte precis det, Torbjörn, vad tror du? Skillnaden är att man får liksom inte behålla spelarna idag. Det är ju det. När på 80-talet så var det 10 stycken som kanske var professionella fotbollsspelare. Mm. Det var 200-300 som är utomlands. Mm. Det säger sig själv. Hade det varit 200-300 borta även på 80-talet så hade det inte det skett, tror jag. Men du har sagt en annan intressant sak också i någon typ av reportage här, att skillnaden mellan dam- och herrspelare, för du har ju tränat båda, och att damallsvenskan är ju såklart kanske den bästa ligan i världen, och skillnaden mellan dam- och herrspelare tror jag du säger är att damspelarna är liksom här och nu och koncentrerar sig på det, medan herrspelarna kanske är redan två steg fram. Vart ska jag ta vägen? Tror du att det är en skillnad också? Det kan ju vara en skillnad. Jag vet inte hur det är som allsvensk tränare då, och jobba med ett lag där man vet att lyckas någon så är de professionella. Mm. Så är det inte i de fotbollen. Vad tror du, mycket många av dina unga killar som du kanske känner lite att de är redan liksom i tanken på väg? Så jag känner faktiskt inte så. Sen så tycker jag att det är mer än okej att ha den drivkraften. Det tycker jag att alla människor är unika och alla har sina drivkrafter, och man är en drivkraft att spela någon större ligorna och sitta och tjäna bra pengar. Jag tycker inte att det är fel, men det är ju min uppgift tillsammans med övriga föreningar att se till att de ska fokusera på nuet, för att det är klart att om de ska hamna där så måste de leverera, och det tror jag att det är så pass tufft steg att ta sig ut, och fotbollsvärlden är så stor. Så att bara ta sig utanför Sverige och Skandinavien är ett ganska stort steg, och det finns så många fotbollsspelare väl, men jag tror att spelarna börjar bli mer och mer medvetna om det, vilket gör att man måste leverera här. Och dessutom så har de faktiskt
Vi får inte glömma bort att vi är professionella spelare i Sverige också och de tjänar förhållandevis bra i alla fall till övriga samhället och har ett bra, ganska bra liv. Så att jag tror att, nej, jag känner att i alla fall i Blåvitt att vi har seriösa fotbollsspelare som är medvetna om att de måste leverera här och nu för att de ska ta sig till nästa steg. Jag tror att konkurrensen inte är där idag än vad det var. Om man tittar på afrikanska spelare som det knappt fanns några i Europa för. Idag är det nästan varje dag och det är afrikanska spelare som lever för det här och vill bli med. Vad är skillnaden annars mellan att träna dam och herr spelare? Ingen skillnad. Alltså? Nej. Ja, mer än att du två gånger. Att de utför allt lite långsamt. Uh-huh. Är det inte skillnad i attityder och annat? Eller liksom? Inte på de jag har haft i alla fall. Man har ju sett att damspelare blir liksom tuffare med domaren och sånt. För några år sedan så kändes det som att det var väldigt lite sånt, att det kommer mer och mer. Eller? Ja, det börjar ju bli, alltså det finns ju personligheter som är i herrfotbollen. Det finns vissa som alltid gnäller på domaren och det finns de som är tysta. Så att, allmänt så tycker jag att tjejer är bättre än killar på elitnivå. Att inte fuska, slänga sig och dra ut tröjor. Man gör det lite grann. Mm. Det börjar bli mer och mer på något sätt. Och det är väl för att pengarna har kommit in mer. Och att det uppmärksamheten blir större. Du tänkte när du skrev vårt körschema att vi skulle bjuda på årets vinnare. Ja, vi har ju en SM-vinnare. Och det är en person som jag vet att du känner till. Han plockade hem SM i Ordvits 2012. Han kom tvåa i SM i Ordvits 2013. Men nu, bara för en vecka sedan, så vann han igen SM i Ordvits. Ja. Och du skrattar här, för jag har träffat lite roligt. Anders på Fokus bland annat. Ja. Så att, nu kommer Anders och drar ett skämt. Varför tar du med din baby när du ska ut och fiska? Jo, han brukar få napp. Har ni någon bok om omogna äpplen? Ja, kartbok. Hur får man hem sina lingon? Man måste ha bärhjälp. Man måste vara försiktig när man plockar svamp. Ja, man får inte ta några risker. Du vet, det är vinnarmaterialet. Det är vinnarmaterialet. Anders håller på. Ja. Så att, hälsan. Jag tänkte på en sak bara, Torbjörn. Innan Micke blev tränare i Blåvitt. Så var det ju lite som alltid snack om dig. Det kommer ju alltid upp liksom, när du var tränare. Och då träffade jag dig nere på Vallarna en gång. Och så frågade jag, blir du tränare i Blåvitt? Och då sa du, nej, det blir nog inte jag. Så skrattade du nästan lite. Mm. Varför skulle det varit så osannolikt då? Nej, dels har jag inte utbildningen. Nej. Jag kan inte vara tränare i ett allsvenskt lag. sen så tror jag att nej, det känns inte rätt på något sätt att göra det. Varför inte? Nej, om man varit en spelare så behöver det inte betyda att man ska vara det som tränare också. Utan det var grejer för sig på något sätt. Är du liksom rädd för att tappa din höga status, om man säger så, som du ändå har? Nej, jag tror inte det. Jag vet inte om jag brinner lika mycket som för fotbollen som Micke gör. Mm. Jag är mer att jag vill ha snabba puckar. Mm. Matchen spelar bort med den och så är det en ny match som gäller. Jag har svaga sidor som tränare, bland annat analys. Jag är dålig på det. Det fordras idag väldigt mycket analys. Och därför söker jag kanske uppdrag där jag kan inte lägga så mycket tid på fotbollen som man kanske bör göra. Är du väldigt känslostyrd då under matcher, eller vad är det som gör att du inte har den analytiska förmågan? Nej, jag var så som tränare också, eller som spelare också, så fort matchen var slut, den var borta. Det var det. Därför blev man lite överraskad när jag blev förbundskapten för U21-landslaget. Så var det matchen borta, så här, och spelarna då skulle man gå ut och festa lite grann. Nej, då satt spelarna och kollade på matchen efteråt. och vad är detta, tänkte jag, det är en ny generation som kommer. Så jag vet faktiskt inte varför jag tror inte att jag är... I så som jag lever mitt liv idag så tror jag att jag inte är rätt person. Mm. Ni är ändå två hyfsat offentliga personer. Hur är det på stan? Liksom? Blir ni igenkända? Du måste ju stöta på en del nu i alla fall. Ja,
så är väl det, man inser att man är representant för en stor klubb i Göteborg, dels här i Göteborg men också i övriga Sverige, och sen det är klart att det upplever att det många håller direkt på IF Göteborg, men sen finns det också många sympatisörer också som faktiskt håller på andra klubbar men också håller på IF Göteborg. Jag tror att de framgångarna som IFK hade på både på 80-talet och på 90-talet har gjort liksom att det blev också att det blev folkets lag lite grann så. Det känns att det är klart att det är ganska ofta påminner om att man är tränare för IFK. På positivt eller negativt sätt? Ja, absolut övervägande positivt. Så funkar väl människan generellt. Det är klart att det är många som har synpunkter så, men det är faktiskt mest det positiva. Sen så är det klart att det finns avvikande beteende också, som det ingår. Men med all respekt för dig, Micke, men Torbjörn, du är ju närmast legendstatus i Borås, och du kallas ju för gud och sånt. Hur tar man det egentligen? Hur upplever man det? Jag tänker inte på det. Som halv eller 50 personer i Göteborg då kan man säga, så tänker jag inte på det. Är det inte många som kommer fram och så där och vill hälsa och prata? Nej, tiden går, och som sagt, alla unga människor idag, de har inte en aning om vem som spelar fotboll för 20-30 år sedan. Så att, det har blivit en förskjutning där. Men det roligaste idag, det är när det kommer fram människor, eller män då, som man tycker äldre människor själv, som säger åh, där hade jag som idol när jag var liten. Då blev jag lite rädd. Men var kom det namnet ifrån? Vilket? Gud. Gud, ja, det har jag inte en aning om. Jag har inte en aning om det. Han spelar ju som en gud. Jo, men det borde ju ha dykt upp på något sätt. Klippen. Det finns ju alltid, det är bara ta det på hur änglarna kom till, liksom, det namnet. Det finns ju... Men jag måste få säga så mycket också, det är en fantastisk förening, jag är jätteglad för att ha varit i den. Den är på något sätt, det finns ett stort hjärta i den. Och det är jag väldigt tacksam för att vara med i den. Och vi är väldigt tacksamma för att ni har velat komma hit idag. Vi har egentligen bara ett moment kvar med er. Två? Ja, men vi tar ett först. Vi har ett med er, så. Och det är det som vi alltid kör, det är nämligen arga leken som vi gör. Och då ska ni få köra arga leken mot varandra med Patrik som domare. Så det ska vi köra nu, så ska vi byta plats och sånt. Lite annorlunda. Arga leken börjar nu. Du kan väl tala in och berätta vad som händer nu. Ja, jag gör det. Du är sämre, Robin. Tack så mycket för att ni ville med, och tack alla tittare. Det här var, som får komma runt och vara med och tacka. Som ni säkert förstår, så var det ju här grand final. Tack, det går ju inte att toppa det här egentligen. Men vi har ett inslag kvar, och det är ett inslag som vi tycker gör att vi avslutar med flaggan i topp. Det är tre killar som kommer nu som är snygga, coola, och de sjunger fantastiskt bra. De tar Sverige med storm med sina otroliga versioner av mer eller mindre kända låtar. De har 20 000 fans på Facebook. De har hundratusentals tittningar på YouTube. Det är sånt som betyder någonting nu. Och de är faktiskt ute på turné också, land och rike runt. Men inte ikväll. För ikväll är de här när vi vänder bordet och gör ordning lite här. Med en specialskriven version. Sjunger exklusivt för oss. En helt egen version. Bandet heter Solala och de sjunger Snart skiner Poseidon.
doft av salt ifrån haven, minns vi glädje och sorg. Och vi minns första gången när änglarna sjöng, hur vår solen värmde och vintern var glöd. Och när vi kastar våra tomma glas, finns det alltid någon med hjärtat kvar. För du har med tårar på kinden och hjärtat i brand, med längtan i bröstet du stod där och sa, snart skiner Poseidon och Blåvitt står kvar. Pop, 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 pop